Hej, jag heter Johan Falk. Jag är matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Tänkte visa lite snabbt hur man kan använda Google Drive för att göra enkäter och använda för att göra snabba utvärderingar för sin klass eller så. Jag kommer göra en enkät som jag använder i en samtalsgrupp för att utvärdera våra möten. Så det är det exemplet jag kommer följa. Om du inte använt Google Drive förut så du behöver ett Google-konto för att använda det. Och det kan vara värt att kolla på en video eller två om hur Google Drive fungerar, vad det är för någonting. Det är inte så svårt att komma igång med alls, men det kan vara skönt att veta lite om det innan vi kör vidare. Men om du har ett Google-konto redan och vet lite grann vad Google Drive är, så kan du gå till drive.google.com och komma till din Google Drive. Det finns också en sån här svart list här längst upp med genvägar till olika Google-tjänster. Här har jag en hel del filer som jag delar och sånt där som jag använder. Du har säkert bättre ordning på din drive än vad jag har. Så kan det vara. Jag går till skapa formulär, för jag vill skapa någon ny grej och jag vill skapa ett formulär som jag använder som en enkät. Och då ser det ut så här. Får först välja rubrik, utvärderingar, utvärdering, BFL-möte. Och sen så får jag välja någon form av mall för hur de här ska se ut. Det finns säkert 100 miljoner olika. Ta den här med bok. Det verkar fint. Okej. Så, sen har jag ett verktyg här för att skapa en enkät. Det står här formulärinställningar. Krävs Sollentuna kommunala skolor personal inloggning för att se detta formulär. Det betyder, betyder att bara de som är inloggade som personal på Sollentuna kommun kan använda det här formuläret. Och det är vettigt, för det är de som är med i den här gruppen. Är det för elever du ska göra här, så vill du förmodligen kryssa ur den här rutan. Samla automatiskt in användarnamn. Det tänker jag inte göra, för jag vill att man ska kunna skriva i saker anonymt. Utvärdering BFL-möten. Nu ska vi se. Beskrivning av formulär. Det tänker jag skriva här. Alla svar är anonyma. Och sen har jag ett antal frågor jag har förberett. Man skapar såna här frågor är en konst i sig, verkligen. Det är en hel vetenskap. Min princip är att jag vill ha tydliga frågor, korta frågor. Hellre få frågor än många. Och mitt fokus ligger på att det ska vara lätt att komma igenom en sån här enkät. Snarare än att den ska vara liksom uttömmande. Den viktigaste frågan jag har, och den enda frågan jag tänker göra tvingande, att man ska säga hur givande man tyckte att mötet var. Så jag tar den här texten och klistrar in här för att spara lite tid. Det här tänker jag låta den som svarar skatta på en skala 1-5. Man skulle också kunna ta A till F. Det vore lite roligt faktiskt. Tror jag gör det. Eller vi tar skala 1-5. Ja, det blir bra. 1 betyder... inte, det här var bortslösad tid eller mycket givande. Och det här blir en obligatorisk fråga. Så, klar. Jag kan ge en hjälptext här om jag vill, men det skiter jag i. Sen vill jag lägga till ett par öppna frågor också där man kan skriva kommentarer om man vill. Då tänker jag lägga till stycketext där man kan skriva flera rader. Lägg till objekt. Och här kan man då lägga till massa olika saker. Det finns grejer. Utforska jättegärna. Att utforska saker är det viktigaste verktyget för att lära sig hur dator- och webbverktyg fungerar. Sådär. In fråga nummer 2 som jag har förberett. Vad tyckte du var bra? Stycke text. Klar. Kanske skulle faktiskt säga att det här är frivilligt. Så jag klickar på redigera. Frivillig fråga. Det blir bra. Så lägger jag till ett par fler saker här. Stycke text igen. Vad tyckte du var mindre bra? Och hur kan det bli bättre? Nej. Frivillig fråga. Så. Klar. Och till slut andra kommentarer. Och det var det. Skicka formulär, klicka på. Nej, okej, det gör jag inte alls det. Jag undrar vad det var för någonting.
Det duger. Här är mitt formulär klart. Då klickar jag på se formuläret live. Kan vi se så här ser det ut när folk ska svara på det här. En fråga som är viktig. Resten svarar man på så mycket eller lite man vill. Det tänker jag är bra. Jag har möjlighet här att fånga in vad folk tycker. Svar på de här. Vi kan testa en 4 här. Och sen skriver alfa, beta och gamma som kommentarer här. Så skickar jag in ett svar själv. Ett svar är registrerat. Jättebra. Stänga den. Då kommer jag få ett kalkylblad med svar här. Vi kan se välj svarsmål. Och då tänker jag ta ett nytt kalkylark i Google Drive. Skapa. Det finns lite olika sätt att göra det här. Ska vi se. Skapa en kalkylark för mig. Och sen så får jag en länk till det här. Det kommer också dyka upp i Google Drive. Ska se. Om jag nu i min Drive börjar söka på utvärdering BFL-mät så har jag 2 stycken grejer här. Ett formulär och ett kalkylblad. Klicka på kalkylbladet. Jag hade också kunnat klicka här visa svar så kommer jag till kalkylbladet. Så ser vi ett svar. Här syns det inte riktigt var det står. Ett visst klockslag. En 4. Alfa, beta, gamma som kommentarer. Och det kommer då fyllas på här. Jag kommer använda samma enkät under hela året. Så att jag får titta på den här tidsstämpeln för att se vilket möte det handlar om. Men det tänker jag är enkelt att genomföra. Så. Här, nu är det nästan klart. Jag tänker göra en grej till för att göra det lättare att använda det här formuläret. Att ge folk en länk för att fylla i formuläret. Jag tror här, jupp, på skicka formulär så får jag en länk här som är jättelång och jättekrånglig. Den kopierar jag. Och sen så går jag till ett ställe som jag gillar som heter tinyurl.com. Det är en av många länkkortningstjänster som finns på nätet. Här kan jag ta en lång URL, den här, som man inte vill lära sig utan till för den är så här lite jobbig. Och sen så kallar jag den här, eller ber jag om en ny kortare länk som får heta BFL utvärdering. Sådär. Make tiny URL. Där. Och den var ledig, det var ju tur för mig. Om jag nu går till den här adressen, kan jag kopiera den. Ny flik. Klistrar in. Så ska jag hamna på formuläret här. Yep. Och då kan jag ge den länken till de som är med på mötena eller mina elever eller vad jag nu har. Så slipper de skriva in långa krångliga länkar. Och så småningom kommer de lära sig den här utan till, tänker jag. Det var det. Gå till Google Drive. Skapa ett nytt formulär. Fyll i frågor. Sätt i ordning ett svars... Eller så här. Du vill få in svaren i ett kalkylblad förmodligen. Jag tror man kan få det i formuläret också på något vis. Jag tycker att det här är smidigaste. Och sen ta och dela det här formuläret. Ta den här delningslänken och gör en kort länk. Till exempel genom tinyurl.com. Det finns andra som en del tycker är bättre och det har jag full förståelse för. Det var det. Hoppas du har glädje av det här. Vi ses i en annan video. Hej då!